Som är... Ja, en stark medicin. Yay, odd potion! Okej, jag vet inte vad odd står för, men... Old är ju gammal. Nej, jag vet inte. Ja, men nu ska vi tillbaka till... Lost Woods. Åh, det är mycket fram och tillbaka, så upp med det nu, Alex. Sen ska vi upp till Death Mountain. Hjälp, det kommer ta lång tid. Ja, det var inget. Och då kan vi gå vidare och bara gå igenom Kakariko. Kakariko, eller vad den heter. Okej, jag vet inte varför jag är just där. Vi går ner för trappan. Men i alla fall, nu så ska vi inte tjafsa. Nu ska vi bara ta en pona och rida till Lost Woods, eller Kakariko Forest. Kakariko Forest, eller vad? Nej, jag är blivit. Yay! Rida till Kakariko Forest. Det är ju ganska fult. Så jag höst, vi ska rida till något annat ställe. Gredo Valley. Egentligen är Link en dålig hästvaktare, för eftersom han lämnar hästen hela tiden, och då är det bara nog så jag kan ta den. Men ingen gör det för det. Alldeles som är osmarta och ja, precis. Nej. Så nu får vi i alla fall gå hit in till Lost Woods. Lost Woods, det är värsta som man är. That guy isn't here anymore. Anybody who comes into the forest and I'll be lost. Stav, fosse, jag vet inte. Vad det är. Men här har vi en soul purchase sub. Hej. Oj, jag ska sätta sig på. Nu ska vi tycka. Gredo Valley. Hej då. Hej då, jag vet inte varför jag gick en konstig väg. För jag kanske är så. Då kan vi rida på en pöna, en pöna, en pöna. OMG. Det blir smart. Gredo var det hela kantor. Det där är en sidequest man också kan göra, att man får sin fjärde flaska, fast den tar lång tid, så måste man hitta 10 stycken när man rider på hästen. Och det är jättestörande. Jag vet faktiskt inte varför jag rider här uppe. Borde sticka ner. Wow, det var en lång bit. Det hade varit mycket smartare att rida här i biten. Link, du skadar din häst. Du får inte göra så mot din häst. Det är elakt. Nej. Ja, vi kan rida. Där. Vi kan rida där och här. Mm.
I am Master Craftsman. Show those greedy cheese who broke the bridge. I want to fix it, but all of my workers are gone. They said workers is captured, isn't cool. I want to become. Ja, nu vill jag i alla fall ge den här grejen. Hey, that's all, it's mine. But I thought I left that so with my old lady. Well, my big girl told broke, so I was going to Gorn City to get it prepared. You are coming, it here is great timing. Will you give it my son? Good gig, thanks. I'm sorry that I can't give you something, but... Yay, broken Gorons word. Det där är faktiskt en svärdigt att gå in få sen med det är klart. Då är det nya svärdigt med Gorons word. Så kommer vara dubbelt så grym som det här svärdigt som vi har. Snyggt. Yay. Smal väg. Faktiskt åt det hållet det sista templet är i det här Spirit Temple. Men i alla fall det där om, vad heter det, Saria som hände med att som sa att Zelda lever. Vart kan Zelda vara? Det vet ju jag hur man spelar igenom det typ 28 gånger eller någonting. Hon är en speciell person. Men det får ni se lite senare i spelet om ni klarar av att tänka på oss. Labba, men vi ska gå till sista templet, för det är då där Zelda visas. Men varför? Vad hände? Men nu ska vi fast stanna här. Det här svärdet går lugnt att använda. Då så går vi hit till bort så vi kan klara oss och göra våra grymma tider. Men, ja. Det är dåligt, tycker jag. Jag är så dålig på att slåss. Men herregud, vi kan ju... Åh... Så är jag bra. Vi går on forward. Det ska gå att göra en sån där attack där. Där, ja, nu vet jag hur man gör. Okej, visst. Men nu kan man gå vidare. Nu ser inte Death Mountain lika roligt ut. Här är du död. Där borde Dave som har fått en konstig ring runt sig. Är det någonting som är dåligt med Death Mountain eller går det illa? Där kommer stenar som ramlar ner. Men nu så kan vi gå hit. Off! Ja, det tror jag att jag inte ramlar ner där. Ja, ja, nu så kommer ett vulkanutbrott från med nu så nu är det bara att springa här. Rulla, rulla, tack. Det är väldigt långt. Och så är det väldigt lätt att hoppa lite. Kom igen, kom igen, kom igen. Du kom förbi, bra Alex. Och så, tack. Åh, oh, fan! Oh my god, vad rädd det blev. Yeah! Yeah! Okej, nu så kan vi i alla fall... Gå vidare.
Men nu ser ni att det är jättemörka moln här. Här är det inte tyckt att vara nu. Det är väldigt ljust här i alla fall. Det är väldigt bra. Där är han som faktiskt har lagat på Sverige. Han är stor. Man kan inte se något för det. Han har fått såna här stenar i ögonen så han är så att se. The book and knife. I show my work. I really want to repair it. But because of just race, repression. I see it. You know, fine airdrops in Sora's domain. You find them if you go to Sea King Sora. Please go to area. Ja. För nu så ska vi dit för att gå till Ice Cavern. Det kanske är bra om jag kan trycka till den där. Kan du sitta och låta så där? Det är jättestort. Seriöst. Stick, oh my god. Oj, där har det gått sönder. Men hoppa! Hoppa, nej, där var det inget topp. Okej, men där nere tror jag i alla fall, så där kan vi hoppa. Oh, det där var smart. Väldigt smart, Alex. Ja, det hörs ända ner hit. Det är väldigt långt ner. Ja, nu ska vi i alla fall till Sora's domain. Igen. Vi. För den här sidequesten är snart över. Snart kommer vi få ett bättre svärd och det är bara så här. Men gör den där attacken då, men herregud. Lite sudden, nej jag bara skojar. Ja, nu kan vi i alla fall gå ner här. Man. Oh, iväg över. Dit ska vi igen. Okej, visst. Jag tryckte på fel knapp. Visst. Men det med det här brevet så ska vi gå till Sora's domain. Så faktiskt ser lite annorlunda ut. Det här är lite mer fiender nu som har tagit över. Här visst. Du vill alltså inte bli träffad. Här tror jag man kan hoppa härifrån. Nej, det kan man inte. Nej, det går inte. Det var... Slinker om nu. Men herregud, kan du bara skräpa den? Ja, nu ser jag att det är snöfall här. Det tyckte jag så lite konstigt. Så då spelar vi Zelda's Lullaby. Så. Oh, vattenfallet splittar sig igen. Så då kan vi gå in i stora stormen. Det ser lite annorlunda ut eftersom det snöar. Det är is här. Allting är is. Det här är bara dåligt. Alla Soras. Det finns inte en jord av en Sora här. Varför de lämnas ner? Men det finns definitivt inte en Sora här längre. Så. Ja. Och där borta sitter han i sin...
han stelhusen. Så då kan vi inte lämna det här brevet här som jag har på mig just nu. Så då kan vi rycka väl ta bort det då. Då har vi 3 tomma. 2 av dem kan vi använda. Yay. För nu så går vi till Ice Cavern för att stoppa det här snörika saker. För det finns faktiskt i Sora Spontane. Här var det här fisken förut och vad hänt med honom? Jo, jag tror han är i det här isblocket så han finns definitivt inte mer. Så, ja, det finns faktiskt 2 hard pieces här också. Den här borde kunna gå upp på här. Nej, visst. Den här går bra. Gå upp då. Ja, det gick. Dit bort ska man. Så då ska man rulla på den. Där finns en hard piece. Det är bara att hoppa på den där så kommer man dit. Och faktiskt under det jättestora isblocket finns en hard piece. För den kan jag ta en. Men ja, jag berättar lite grann om hard pieces här som jag inte kommer ta då. Oh my god. Oh yeah. Och nu är vi vid Ice Cavern här. Men Ice Cavern kör jag i nästa avsnitt av det liggande sedda. Grinding Time. See you in the next video. So, hey.